Ja, Roger, jag känner mig helt urkramad efter den här persen. Hur mår du själv just nu? Ja, jag är helt slut också. Och är så glad så att det nästan är så att tårarna kommer. Så att det är helt obeskrivligt skönt. Men om vi ändå backar bandet här, kollar på hur matchen såg ut. Ganska avvaktande spel i första halvlek. Kändes som det var ganska anspänt. Det var ganska anspänt, men det var också vi ville också inte alls bjuda på någonting under första, och vi visste ju att de skulle tvingas fram någon gång under matchen i alla fall, och vi ville inte ta risken att inte ge oss själva chansen i slutet genom att släppa in något baklängesmål. Så att jag tycker ändå det var kontrollerat i första. Sen är jag lite besviken över inte inledning av andra, men säg från och med några 10-15 minuter in i andra så blir vi passiva och de kliver på ännu mer och vi kommer inte riktigt upp när vi väl har läge att anfalla och får inget tryck på dem. De får koppla lite grepp där. Sen så ändras ju allt när jag har ingen koll på klockan, men säg att det var en kvart kvar när vi får veta att Jönköping har gjort 2-1, och det gör ju att framförallt Ängelholm tvingas tokköra framåt, för de har ingenting att förlora i det läget. Medan vi kände ändå att få göra det ändå med viss kontroll, för att hade vi släppt in ett mål, då hade vi varit helt kört. På något sätt så fanns det ändå hela tiden ett hopp om att Sundsvall kunde kvittera, och då hade det varit otroligt viktigt att ha oavgjort. Men ju närmare vi kommer slutsignalen, desto mer desperata blev även vi att anfalla. Och jag tycker att under den här galna perioden så är ändå vi som har bättre kontroll. Vi försvarar oss på ett bättre sätt och vi är giftigare i våra omställningar, kanske beroende på att de kliver upp med ännu fler folk då. Så att vi skakar ju fram mängder med chanser och till slut blir man nästan uppgiven och tror inte att det ska gå att få in den, men då när man minst anar det så kliver Bojan fram och förlöser allting. Så att det visar väl att man aldrig ska ge upp. Det är nästan, det känns nästan regisserat. Bayern måste vinna. Sista sparken avgör och det är Sebastian Bojasen som gör sitt första mål någonsin. Vad säger man om det scenariot? Ja, nej, det är ju ett fantastiskt bra byte. Nej, men när Bojan bytte sin så var det ju, då var det ju ett annat läge. Då ledde vi med 1-0. Eller Giffarna ledde med 1-0 och då handlar det ju mer om att kontrollera försvarsspelet. Men det jobb som han gör under de här minuterna vi sen forcerar är jäkligt avgörande, ska man ha klart för. Det är inte bara målet, utan det är han som är nere och räddar våran backlinje i många av deras omställningar som de får. Och det är han som håller ihop vårt försvarsspel i det läget. Och sen att han då får gå upp och avgöra, det är som du säger väl regisserat. Hur fick du ut budskapet, eller hade ni förberett er på att vi kan behöva ställa om istället för att liksom slå vakt om nollan så att säga, så måste vi börja trycka på? Hur hade ni förberett det scenariot? Jo, vi hade pratat om att det skulle finnas två olika scenarier. Ett där vi spelar mer på resultatet som vi har, och ett där vi ska forcera. Nu blev det lite grann en bland. Det blev inte den totala forceringen, utan det blev ju egentligen ändå med en viss försök att i alla fall ha kontroll i försvarsspelet. Men vi lämnade ju stort sett så vi hade fyra forwards, och det blev ju, kan man lugnt säga, lite Hawaii över det. Men det kändes som att vi skapade tillräckligt för att till slut få in den, och ja, det blev ju så också. Roger, hur har det varit den här säsongen? Det har varit som extrem anspänning under så lång period nu. Hur har det varit att jobba under de här förutsättningarna? Ja, det går inte att sticka under stol med att det har varit en enorm press. Men det jag har försökt är att fokusera på vad jag kan påverka. Och det är framförallt i träning och runt träning. Att hela tiden försöka få spelarna att tro på det vi håller på med. Att fortsätta jobba och inte gräva ner sig fastän vi har gått på några ordentliga minor och motgångar. Så det har varit krävande, och det ska bli extremt skönt att sätta sig i bussen nu och slappna av. Men
lika mycket känner jag också att det är viktigt att verkligen ta tag i bitarna inför nästa år. Och sen vet jag inte vilken roll jag kommer att ta, men det finns så mycket i Hammarby och jag tror att det finns enormt bra förutsättningar för att göra något riktigt bra nästa år. Man ska klart för sig, det är små skillnader mellan succé och fiasko. Jag tror på Hammarby inför nästa år.